Här kommer Theodor Pettersson som verkar ha varit hemma och tränat ganska bra inför den här säsongen. Ja, det jag försökt i alla fall. Men berätta om den här dagen. Ja, nej, jag tycker det har varit bra. Det har varit stabilt. Jag åkte ett bra kval, kändes kontrollerat och var några sekunder efter, men ändå på en fjärde plats. Då känner jag ändå att nu har jag chansen att göra en bra tävling. Det brukar vara så om det går bra i kvalet, då brukar det gå bra. Sen kan det alltid hända saker och det är en speciell avslutning här som gör att det blir lite omkastningar. Men heaten har också känts ganska kontrollerad. Jag har legat i bra position och haft en skaplig avslutning. Så att, det var bara i finalen som jag kom in på upploppet som trea och kan liksom inte passera, utan de är för starka på upploppet. Men det är en oerhört stabil och stark start på den här säsongen. Hur skönt är det att få de här kvittorna redan nu? Jo, men det är skönt. Formen känns ju bra så, men det är ändå det där. Man har inte det där överskottet som man kastar sig ut och liksom provar att rycka eller att man tar tät och provar. Där är jag inte än, men jag hoppas att det kommer också senare i vinter. Men grundformen känns jättebra. Det är roligt att tävla när man känner att man inte bara blir trött av att öka farten, utan de andra blir trötta också. Och så var ganska gött att vara på den nivån, att man är på pallen i världscupen och ändå känner att jag saknar lite grann och kan plocka ut ännu mer om det faller på. Man hoppas ju att man har lite till i alla fall, så man kan vara utmana Kalle lite mer nästa gång. Ja, vad säger du om Kalle? Han imponerar ju sjukt mycket här. För mig är det ingen överraskning. Jag har ju sett den hela sommaren och hösten och sett hur han har blivit starkare och starkare. Och när vi har kört nu på snö så är han ett snäpp vassare igen. Så att, jag är inte förvånad, men det är ändå lika imponerande. Han kan göra lite som han vill, känns det som. Och har ju liksom verkligen... Och ändå tror jag inte han har dödat för mycket idag, utan jag tror han blir med alla tre dagarna här och kan stå högst upp efter helgen också, hoppas jag i alla fall. Han satt igår och bäsade sin form, pratade om magproblem hela veckan, jag kanske inte ens skulle ha åkt hit och Är han så att han lite Johan Olsson-feeling där? Ja, men Johan snack smittar jag av sig lite och Kalle tycker väl det är kul att skoja lite sådär, särskilt till er, så att nu tror jag han känner att han är i ganska bra form och han brukar prova han också, men man litar aldrig på han, så att det ska han inte göra. Bra, tack för lektionen.